Hoppas allt bra med er, med mig inte alls bra. Jag är både ledsen och arg. Eftersom att jag får inte plinga på själva, ja, den där klockan eller vad man nu ska säga. För jag var ju avskild på rummet här. För jag hade gjort något dumt och kastat stolar och sådär. Så då var det avskiljning. Och sen om jag ville ha någonting, då är man ju tvungen att trycka på den där knappen. Men då var det en annan patient som bara sa att du får inte trycka på den hela tiden. Och jag tryckte inte på den hela tiden. Och sen blev personalen sura på mig också. För att jag ramlade på toaletten. Och sen tryckte jag på själva den här knappen. Så kommer de in. Så kommer sjuksköterskan och säger att ja, du får gå upp. Och sen får du inte använda plingsaken. Eller signalsaken. Och det gjorde så jävla ont i mig. För hur ska jag göra om jag behöver hjälp? Nej, jag får inte trycka på den. Ja. Nu vet ni hur det ligger till i alla fall.